Han vaknade så fullsjuk i ett främmande rum. Aldrig hade Fredrik Åkar känt sig så dum. Ty slafen där bredvid låg en jäntunge på glid. Fröken Linden, stackars flickan, hon är barnslig och stupid. Månens spel och dragspelstoner kan lura en man. Förrgår när han var full var Cecilia grann. Men idag i solens glans ser hon ut som en schimpans. Och mot kudden har hon gnidit av sin forna elegans. Vår Fredrik, han är gammal, men tjejen är ung. Han ångrar det han gjorde och skammen känns tung. Den blir inte mindre svår när han straffar och otukt får. För Cecilia Lind har ljugit, hon var bara 14 år. Men det är bara rykten vad jag har hört.